Idag hade jag egentligen tänkt att prata lite mer om Prim. Prim kanske vi säger på svenska och deras koldioxidutsläpp. Men därom återkommer jag i kommande inslag. Jag tänkte istället idag och ägna mig åt Greta Thunbergs problem. Hon är ju som bekant borta i Amerika och dit seglade hon. Men hon skulle ju segla vidare sen ner till Chile på FNs miljökonferens. Och nu är det ju så att den har flyttats till Madrid i Spanien. Och nu är Greta Thunbergs problem hur hon ska ta sig till konferensen i Spanien utan att släppa ut koldioxid. Ja, en siglats över Atlanten nu på höstvintern är inte trevlig. Jag rekommenderar henne att ta flyget till Spanien och samtidigt klimatkompensera vad är då detta? Jo, så här är det. Det finns en del biodrivmedel för flyg att köpa idag på marknaden. Men det kostar mer. Och väljer man då ett flygbolag där man kan klimatkompensera, då lägger man bara på merkostnaden för biodrivmedel som man som passagerare konsumerar. Och, och köper så att säga biodrivmedel. Det blandas ju inte in just det planet man flyger med. Eh, däremot blandar flygbolaget in det någonstans i sina flygplan. Det är som att köpa grön elektricitet ungefär. Man får det ju inte nödvändigtvis i eluttaget. Merkostnaden för en resa över Atlanten, eh, ungefär 630 mil, Eh, kostar om man vill klimatkompensera hos flygbolag ungefär 2400 kronor som man får lägga till på biljetten. Då flyger man ju tämligen miljövänligt, i stort sett eh, utan utsläpp av fossil koldioxid. Ja, helt kommer man inte undan, för det har ju gått åt en del diesel och transportera bränslet ut till flygplatsen och så vidare och även när man tillverkade kanske biodiesel. Så vill man klimatkompensera fullt ut, och kan man lägga på lite extra. Då kommer man upp i 3000 kronor för en enkel resa över Atlanten med gott samvete. Det är ett ganska bra sätt att lösa problemen och framförallt då medverkar man på ett aktivt sätt till att det skapas en efterfrågan på biodrivmedel, skapas en marknad. Idag finns nästan inga biodrivmedel att tillgå för flyget, eller vad vi kallar flygfotogen. Väldigt små mängder. Men börjar vi som konsumenter och flygbolagen att erbjuda klimatkompensering då kommer snabbt efterfrågan på biodriv för flyg att öka. Då skapas en marknad. Då går det att finansiera investeringar i produktionsanläggningar. Speciellt som våra politiker ju är tämligen handlingsförlamade. Vi löser det själva som konsumenter och flygbolag. Och Sverige har unika förutsättningar att lösa problemen genom våra rikliga skogliga tillgångar. En rejäl satsning på biodriv här, från skogsråvara, för flyg och bilar, skulle skapa en 10 000 nya jobb. Skulle förbättra vår handelsbalans med 50 miljarder. Nu importerar vi ju råvaran, råolja hela tiden. Och dessutom nationell energisäkerhet. Vi är ju hela tiden nu beroende av omvärlden. Inte minst av olja från grannen i öst, från herr Putin. Som jag har lärt sig under åren hur man kan hålla reda på sina grannar under tiden det var Sovjetstat genom att strypa tillgången på drivmedel om de inte gör som han säger. Putin skrev för övrigt en avhandling om hur man kunde använda oljan och gasen i utrikespolitiken. Nog om detta. Här kan Greta Thunberg verkligen hjälpa oss som vill producera drivmedel genom att klimatkompensera. Dessutom så finns det ju andra möjligheter att vara med i Spanien via internet. Det kallas väl videokonferenser numera, youtube med mera. Där kan man delta och följa konferensen och till och med delta i diskussionerna. Sen så är det väl så här också. Hur klimatneutral var egentligen den där seglatsen? till Amerika. Ja, besättningen på fem man den flög man ju hem till Europa när man kom fram till New York och så flög man in en ny besättning på fem pers. Så den här fossilfria seglatsen den resulterade i tio resor över Atlanten. Och det är intressant hur mycket koldioxid det resulterade i. Det kan man lätt att räkna ut om man vill. Det är ungefär 630 mil. Slår man ut konsumtionen av drivmedel per passagerare vid en sådär 80 procent beläggning så blir det 0,3 liter per mil. Så 630 gånger 0,3, då vet vi hur mycket bränsle det går åt för en passagerare. Sen så kan vi räkna om det till kilo. En liter flygbränsle väger 0,8 kilo genom att multiplicera med 0,8. Sen vill vi ju veta hur mycket kol det är i det här bränslet. För att räkna ut hur mycket koldioxid det blir. Det är ungefär 74 kol. Då multiplicerar vi med 0,74. Då får vi reda på hur mycket kol vi bränner under vägen över Atlanten. Och det reagerar ju med luften syre och blir koldioxid som väger ungefär 3,7 gånger mer. Så multiplicerar vi med 3,7. Då vet vi hur mycket koldioxid en resa resulterar i. Och startar vi med att också multiplicera det med 10, det var ju 10 Atlantresor för besättningarna här. Vad blir då resultatet? Ja det är enkel multiplikation. Det blir 4139 kilo fossil koldioxid till luften av den här fossilfria seglingen. Om Greta istället hade flugit till New York och tillbaks då hade utsläppet bara blivit en femtedel. Det vill säga, om man räknar på det, 827 kilo. Det här visar bara vad man egentligen släpper ut, om man seglar och om man har en besättning som sedan ska flyga. Men som sagt vad Greta kan flyga till Europa med gott samvete genom att klimatkompensera. Och då hjälper hon alla oss som vill skapa en, en industri för att eh, producera drivmedel, biodrivmedel, och skapar dessutom en eh, marknad. Eh, när Greta Thunberg var i New York så var ju också vår statsminister där, för övrigt. Och eh, vad gjorde han där? Ja, han lovade FN att Sverige skulle ge hela 8 miljarder kronor till FNs miljöfond som arbetar med sådana här problem. Dubbla vad Sverige satsar. Vi satsar redan nu Mer än något annat land per invånare, men för säkerhets skull ville han dubbla det hela. Och jag tror inte de pengarna kommer att göra mycket nytta. FN är ju en av världens mest korrupta organisationer. En del av er kanske kommer ihåg att vi har en, hade en riksrevisor, Inga-Britt Alenius. Som sen var revisor i EU-kommissionen och genom sin granskning av den fällde hela EU-kommissionen. Inte nog med det. Sen var hon revisor på FN och avslöjade den enorma korruptionen inom FN. Titta gärna på någon intervju med henne på Youtube. Jag tror att pengarna som Löfven utlovade hade gjort lika stor nytta i stort sett om man hade kastat dem i havet över Atlanten någonstans. 8 miljarder hade gjort mycket större nytta här hemma i Sverige för att få igång en inhemsk svensk basindustri för tillverkning av biodrivmedel. Men nu är det ju så att Löfvens främsta mål här är väl att var världsmästare i godhet genom att sprida ut de här pengarna. I övrigt är vi ju inte världsmästare i särskilt mycket ja, ibland i ishockey. Men skämt åsido så tror jag pengarna hade gjort större nytta här hemma. Ja, man kan klimatkompensera genom att betala extra när man flyger. Det finns andra sätt. Man behöver ju inte flyga så mycket. Vi flyger väldigt mycket. Videokonferenser som jag har talat om är inte dumt heller. Och för övrigt, i detta skogsrika Sverige finns det ett väldigt bra sätt att klimatkompensera. Det gör bland annat jag själv och min hustru. Vi äger lite skog, inte mycket. Men så här är det. En hektar växande skog, det är ju ingenting. Den binder någonstans i storleksordningen mellan 6 till 000, 000 kilo koldioxid varje år från luften. Då plockar vi bort det varje år via träden. Kör man sin bil och bränner en 2000 liter bensin varje år i bilen så resulterar det i ett utsläpp på 5200 kilo ungefär. Den storleksordningen räknar jag med av 2000 liter. Det innebär att har man en ynka en hektar skog så binder man mer koldioxid i skogen och klimatkompenserar än man släpper ut ifrån bilen. Det blir till och med över för en atlantresa och tillbaks. Det är väl inte dumt? Egentligen så borde varenda svensk, istället för att tvångsspara sina pengar i diverse fonder, där börsjuppis spekulerar bort pengarna och tar bra betalt för att göra det, ha större valmöjlighet själv att spara till sin pension. Att investera i skog istället för att tvångsspara på börsen, som egentligen bara är en slags kasino. Det är, är, är klart bättre med skog. Nåja, en sak glömde jag. Det kommer att släppas ut väldigt mycket koldioxid från alla som nu ska flyga till Madrid för klimatkonferensen. Det kanske inte blir ordentligt så många som man brukar ha eftersom den snabbt flyttades från Chile till Madrid. Men det blir säkerligen i varje fall låt oss säga en 5000 miljöaktivister 5000 journalister och 5000 politiker inklusive medföljande byråkrater. Låt oss anta att dessa 15 000 personer i snitt flyger från hemorten till Madrid och tillbaks alltså tur och retur 600 mil det kommer att resultera i ett fossilt koldioxidutsläpp på nästan 6 miljoner kilo koldioxid. Det är inte lite för den här konferensen. Merparten av dessa personer gjorde mycket större insats för miljön om man höll sig hemma och följde konferensen på TV, video, Youtube med mera och även deltog i den. För egentligen är det ju bara några hundra politiker från världens länder som ska fatta beslut om framtida koldioxidutsläpp. Det är dessa som bestämmer. Så mitt råd till de som värnar om miljön och är oroade av växthusproblematiken, stanna hemma.